jätteroligt att vara med er. Jag ska gå till ICA och till bussen. Men måste jag gå till bussen? Den där sidan är ICAn, men vi ska åka buss. Därför vi har en bra ställe som bussen kan gå. Därför man har fixat. Det är därför vi går här. Okej. Nu ska vi gå till bussen. Okej. Koskala Anna Bahari. Hallå, är ni bra? Det är jätteroligt att höra er. Okej, nu måste ni kolla på. Därför vi har att göra roliga saker. Min mamma är på YouTube. Därför hon gillar YouTube. Att man jättebra på YouTube. Därför alla vill att de vill ha ni måste ha någon ni måste gå och någon share och like och kommentera och subscribe. Okej? Ni måste lyssna på oss nu. Lyssna på mig. Ni måste inte, men om ni vill. Ni måste. Inte måste därför. Ni kan. Det är erans bestämmande. Men ni kan göra det om ni vill eller inte. Jag ska säga något till er. Ni måste, men nu jag ska bara säga det. Ni måste hjälpa oss och vi kan ha jättemycket share och like och kommentera och subscribe.